Ja, grattis till AIK, till en viktig vinst för dem. För vår del var det väl en match som innehöll ganska mycket positiva saker när det gällde prestationen och den spelmässiga insatsen ute på planen också. Hur vi kunde såra AIKs backlinje och faktiskt lyckades skapa en hel del möjligheter både i djupled och utifrån ytterzoner på lite olika sätt som vi kände att vi kände innan matchen var en nyckel för oss spelmässigt. Sen är det naturligtvis så att vårt försvarsspel, vissa delar av matchen inte höll riktigt samma klass. Vi gjorde också några grova individuella misstag som straffar oss, som AIK straffar oss hårt på, och vi vet om att de är starka och har hastighet i både Bahoui och Igor Baneke, framförallt i deras djupledsspel när de attackerar där när vi är lite i obalans. Också moraliskt bra av oss att komma tillbaka två gånger mot AIK här och sen då en olycklig avslutning där vi blir oorganiserade och spelare eller finns i lite felaktiga positioner som gör, tycker jag då, att vi släpper till ett för enkelt inlägg och är också lite för långt ifrån naturligtvis när Henok Goitom får avgöra matchen. Ja, så känner vi. Andreas? Ja, vi är förstås glada för poäng. Det blir alltid extra känsla när det sker i slutet av matchen. Jag brukar få frågan från er journalister om hur matchbilden kommer bli. Och jag är glad att jag undviker att svara på det ganska ofta. För att man ska gissa och ska man tro massa saker. Jag hade aldrig någonsin gissat på exakt den här matchbilden. Det kan jag ju säga. Utifrån hur det uppstår. Åtvidaberg har två riktigt fina mål. Två inlägg, inspelsmål som är hög klass på både på inlägg och på löpningar och förstås avslut. Så. Och ja, Kenny får ingen chans att rädda dem för det är så pass bra. Vi är av tradition ett bra försvarsmässigt lag, så att vi är också kräsna. Man kommer in och suckar lite för att man släppte in två, men man kan vinna på olika sätt. Och i den här slutstriden som vi är med i så tror jag att vi får tåla att vi vinner på det här sättet också på något sätt. Så att, det är klart att det här är extra. Jag är glad att de spelare som, att vi kan ändra lite grann rytm i vårt spel. Lite sättet vi spelar när vi får in Moro kontra när vi har Robin, när vi får in Robban och så vidare. Plus att vi har ett par spelare till som kan ändra lite för oss. Och det är inte bara att vi blir bättre utan att det blir en annan typ av spel. Jag är också glad att Nabbe och Martin kan spela, vi kan ha dem beroende på matchspel och motstånd, kan ha dem på olika kanter. Nu är Nabbe 2 från vänster, han har inte spelat till vänster sen, jag vet inte, sen midsommar kanske. Och sånt. Så att det blir en bra seger för oss till slut. Tack!